Ursäkta. Hej! Hej! Jag ska göra ett annat jobb här. Så vilket du att jag inte stod åt mot något annat än sallad? Ja. Äter du lite sent, va? Ja, nu är jag inte on time. Nej, nu är det snart dags för mellan och klockan är snart 2. Ja, fan. Jag har proteinshaken i väskan i alla fall. Ja, det är bra. Är det bra med dig? Det är jättebra. Ja. Hur är det med dig? Jo, men det är bättre. Men blir Tony arg? Va? Om han blir arg? Ja. Ja, det kan du skriva upp. Nej, men vadå? Berätta. Vad sa han något? Jag hade skit i det blå skåpet, om vi säger så. Men han skrev ju bara så här, jag tar det individuellt. Jag har lärt mig att man inte ska ta det här i gruppen. Och jag bara, no shit, Sherlock. Jag hade ju gått igång direkt igen. Och bara, hur så behandlar man inte en annan människa? Åh gud, vad dumt att han inte skrev. Ja, men vet du vad du lärde dig av det? Att gör du ett sånt misstag igen så säger du inget. Men det är inte svårare än så. Så hade jag resonerat. Ja, det är 100%. För då är man så här, du är ingen det att säga som det är. Om man bara får en sån påse bajs där, på sig. Där säger du faktiskt någonting som är väldigt viktigt. För det var så här, jag tänkte bara så här, bara, ska jag säga någonting överhuvudtaget? Ja. Så jag bara såhär, men fan det är lika bra att berätta att jag gjorde fel. Ja. Ja, då blev det ju ännu värre. Så nu kommer jag aldrig våga berätta mina misstag. Jag hade suttit framför kameran sen och bara, har du fuskat? Nej, det har jag inte. Utan jag har följt det här matprogrammet. Det är underbart. Det är exakt så. Man ska inte vara så ärlig. Det vinner man inte på. Inte när man jobbar med Tony i alla fall. Nej, men hörni, filmteamet, om ni kanske ska gå och knata härifrån då, så ska jag äta en banan. Sofia käkade ju kakor, det berättade hon. Mm. Fick hon också utskällning då? Det är väl lite skillnad med Sofia kanske, jag vet inte. Det är inte sant, för han var ju med så. Misstag gör man, glöm det, har inte dåligt samvete, nu går vi vidare. Kommer inte ihåg det? Men alltså, du får utskällning. Ja, det var utskällning. Ah, vad intressant. Men nu är den där kladdkakincidenten över. Mm. Och sen om något skulle hända, ring mig bara. Ja, jag ringer om du vill dig. Bli av med det dåliga samhället. Ringer akuten direkt. Då kommer mamma Marika säga, Victor, det var inte bra, men du behöver inte göra om det. Nej, precis. Glöm det nu, det är ingen fara, du mår bra. Nu lär vi oss att det här går vidare. Hej då. Jag är all in. Det kanske har varit nu under den här dagen att tiderna på just maten inte har varit exakt. Men det är någonting som får bli bättre nu vecka för vecka. För nu är det liksom så här, jag försöker få ihop träningen, kosten och livet. Du är så stor och biten nu så att jag känner mig lite... Alltså jag såg ju bilden där. Alltså. Ja. Nu snackar vi sexpackar. Ja, det är lugn nu. Ring! Nej, men jag tror också så här att man bygger en stomme för hela livet. Mm. Så man vet att så här, ja, men det går. Mm. Så nu är det bara hålla i det så mycket som går. Sen ser du hur det går. Så att du har klarat det, disciplinen och klarat det mentala. Liksom, ja. Att så här, fan, jag går upp och gör det här fast jag inte vill. Ja, man vill ju inte. Så har du gjort det och då vet du att du kan fan göra vad som helst. 100%. Hej, jag är Victor Frisman. Success, brorsan. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Det gör du på den här knappen. Vi ses! Hej då!